Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag ska fixa lite hudvård, måste fixa mitt hår, ska sminka mig lite. Och sen har vi lite ärenden som vi behöver göra idag. Jag vill inte göra mitt hår fuktigt. Nej, inte spotta i min mun. Nej, jag skulle pussa dig. Weirdo. Hej du, han kanske. Det var du som tänkte spotta mig i munnen. Hej! Mitt apotek låter det. Det är där borta. Här borta? Ja. Vi ska hämta ett paket. I alla fall, för jag har ett paket. Jag pratade om det förra vloggen tror jag. Så det ska vi hämta. Sen så ska vi på apoteket för vi ska köpa Voltaren-kräm och se om det hjälper för att mina tabletter är snart slut. Oj, mina ögonbryn är jätteolika. Ja, lite. Ja. Oj sen. Och så ska vi köpa någon sån här kontaktgrej till LED-lamporna som jag köpte till Sebbe så att vi kan få igång dem. Vi börjar på Biltema för att vi ska se om vi kan hitta en sån sladdkontaktgrej här inne. Vi vet inte ens vad vi letar efter. Vi har hittat något sånt här. Men vi vet inte om det funkar. För det verkar inte finnas några sådana här grejer till lampor någonstans. Nu ska vi se om detta funkar, men vi vet inte. Nu så har vi köpt den där jag visade, den här universaladaptorn inne på. Universaladaptorn? Nätadaptorn. Ja. Så vi visste liksom inte vad vi skulle köpa och så satt vi där inne. Trädgårdsmöblerna länge för vi behövde ringa Sebes pappa för vi vet inte vad vi gör. Nej. Så vi behöver guide från honom. Två jävla 16. Ja, vi behöver guide från de vuxna. Är det den nästa? Det är väl här. Det är det, va? Ja, annars kommer det för långt. Ja, det tänker jag. Nu så ska vi köra äta. Vi ska se om de har typ någonting på Burger King eller annars får vi se var vi hamnar. Här har vi. Jag tog en sån här mini halloumi meal. Sen ska vi prova någon sån här KitKat grej. Vad tror du? Double cheeseburger. Ja. Vi är hemma. Köpte sån här Voltaren kräm. Sebbe ska smörja in mig. Ja, det var lättare om det var här och du hade stått upp. Ja, men jag vill inte stå upp. Du får öppna. 2-4 gram. Ganska mycket då. 5-10 cm gelsträng. 5-10 cm? Ja. Okej. Okay. Men hallå, du får öppna den sa jag ju. Jaha. Typ här. Här ute? Ja, och så på lite större område. Ja. Ja. Vi var faktiskt en runda på Lager 157 och köpte tre grejer som jag tänkte jag kan visa. En tjocktröja. I beige. Så det var något fult tryck här bak. Weekend. Men, till mig. Och så köpte vi en grå. Eller jag köpte en grå till Sebastian. Och på den så stod något annat. No plans. No plans. Och sen så köpte jag en skjorta till mig själv. Så här vit, stor, oversize skjorta. Just det. Ska jag ta mitt paket från lite. Så här har vi lite grejer till en video jag ska göra. Jag ska prova den här grejen vi köpte på Biltema. För... Var inte den här Sebbe? Sebbe, var tog den vägen? Vilken? Den ledde grejen. Ja, den har jag lagt bort den där. Ja.
För vi är ju inte säkra på om det funkar eller inte. Vad då? I lådan. Var är jackan på den? Jag vet inte. Det är inte jag som kollar på TV. Vad är what the fuck? Vad hände? Hon såg med våld. Va? Ja. Va? Kolla, hon krafsade massa på väggen. Sen slutade hon bara hoppade som våld. Så. Parkour. Vad gjorde du det? Vad gör du? Siri. Du, alltså, hon har talat om något dumt. Nej, Siri, var inte meningen. Jag var jätteförvirrad. Det var jättekonstigt. Liten jävla akrobat. Okej, nu så ska vi se här. Så här ser den ut liksom. Så det är någon sån här grej. Med två såna här lösa sladdar. Så nu ska vi prova och se om man kan trycka in en sån här istället. Där är liksom olika såna här. Kolla, nu ligger sådana här. Ser du ju livrädd, eller ser man livrädd från. Kolla, stackars katt. Hej! Vad gör du med Siri sen? Nu så ska jag fixa för det som är tanken. Det är på det här bordet att det ska vara liksom bakom. Vi ser hur det blir. Ljuset syns inte så bra på kameran. Men jag satt hela vägen så. Så kan man ju liksom ha olika. Den här är cool. Den här är fin. Sen så kan man ha så att det skiftar ljus. 55% är ju mycket. Nej, det tar slut på typ 15%. Fan vad dåligt telefon. Ja, åh fan, jag har inte råd med dig. Fan vad arg du är, jävla sur gubbe. Du kan ju sitta här inne med din jättedåliga telefon och så behöver du inte prata med oss. De är jätterädda för lampan du har vält. Här är det kaos. För de har vält och jag har glömt att vattna. För att jag har haft ont i ryggen. Jag tänkte att jag skulle rensa lite i garderoberna. Rensa ut sånt som inte passar mer. Så att jag får en bättre överblick på vad jag har. Här har vi allt. Jag måste hitta en låda och lägga ner dig. Jag glömde visa maten vi gjorde. Jag gjorde kantarellpaj. Det är jättegott. Alltså jag hade en test på den här under. På en ansiktskräm. Den här. Från klinik. Och alltså jag tror det är den bästa ansiktskrämen jag har använt i hela mitt liv. Och jag gick in och kollade på Kicks. Och en burk med den här kostar 360 kronor. Så det betyder att jag måste köpa en ansiktskräm för 360 kronor senare. Den funkade jättebra också liksom som en bas under sminket. Och om ni ser här, alltså jag har ändå haft på mig detta hela dagen. Och det ser väldigt fint ut. Jag tänkte faktiskt göra ett brow lift nu när jag ändå står här. För jag märkte nu när jag sminkade mig att mina ögonbryn inte håller sig lika bra på plats. Så det är dags för ett nytt. Alltså, vet ni vad som hände förra gången? Eller innan jag satt på fixeringen. Och till bort. Jag tappade hår. Dock inte hela ögonbrynet. Men en del. Kolla. Det är därför man inte gör
browlift hemma. Upsie. Jag ska faktiskt prova de här pimple patches. För att ha en fin här och en här. Så det är såna här typ klisterlappar. Som man klistrar på huden. Sätter en där. Och en där. Det ska då hjälpa med att liksom finnen går ner och blir mindre. Så att det liksom inte blir stora finnar om man sen typ vill klämma dem. Och det blir ärr. Och man typ får såna här marken i ansiktet som tar jättelång tid att få bort. Jag ska prova en ny ansiktsmask som jag har. Och den här. Och det står att man kunde lägga den i kylskåpet innan. Så jag har den här i kylskåpet. Och så ska jag använda den som nattmask. För det kunde man göra. Och så skulle den bli väldigt liksom svalkande. När man så här har haft den i kylskåpet innan. Nu ska jag gå och lägga mig och vi ses imorgon. God morgon. Det har varit en spännande morgon. Jag vaknade typ så här vid 5. Hade svinont i ryggen. Ja, och hade svinont mellan typ 5 och 8. Och sen så började tabletterna liksom verka och jag har inte lika ont nu mer. Jag ska i alla fall tvätta av de här lapparna jag satt på och sen även ansiktsmasken. Ja, lite mindre. Jag måste boka en tid på Kry också. För jag ska se om jag kan få mer smärtstillande utskrivet. För jag har en tablett kvar. Och jag behöver liksom någonting starkare än typ Voltaren kräm. Jag glömde ta på X-Lash igår. Så jävla typiskt, det är varenda kvällklubb. Alltså jag tappade ganska mycket ögonbrynshår igår när jag gjorde browlyftet. Inte så bra. Ja, alltså jag får ju mindre ont när jag har tagit dem. Hur länge har du haft dig smärta? Alltså så ont som jag har haft nu har jag haft sedan i söndags. Okej, okay. Så du skulle bara ta de 3 grejerna? Ja. Hur mycket? Det vet jag inte, men jag tror jag får en sån här grej sen. Med, ja, hon skrev upp det som ett recept eller? Ja. Och skulle jag ta det i 3 dagar så är det bättre. Okej, om det inte blir det så skulle du ringa. Ja. Okej. Det här samtalet kostar ingenting? Det kostar 2 kronor. Ja, det gör det bara för att vi bor i Skåne. Ja. Fuck Skåne, ärligt talat. Och fuck vad hela politiker. Mm. Det är fan kan vara gratis överallt förutom i Skåne. Ja, eller hur. Hej. Hej. Är du med dig? Ja, ligger du här med ytor? Det är inte så fint det är idag så jag vet inte om jag vill sitta där ute faktiskt. Hej misarna, nu är vi hemma. Vi har handlat lite. Nej, spelar ingen roll. Vi har handlat lite mat. Så att jag har lite så här färdigsoppa och sånt. Så jag kan värma om jag har ont i ryggen. Sen har vi hämtat lite paracetamol. Lite sån här. Och lite sån här. Så nu ska jag knapa en jävla massa piller. Jag behöver typ en sån här dosettdosa. Ja, bästa. Ja. Vi har ätit lunch och jag har köpt studielitteratur. För några 1000 kronor. Spinn.
Nå. Nej, inte jag. Ett tovåhålstrot. Gott. Är det tre du vet mig eller? Nej, det är tre. Bara två. Du har två hos mig. Ja. Vi var en snabbis på Ica, bara handlade lunch till Sebbe imorgon och lite kvällsfika. Nu ska vi ut på balkongen. Nu är det dags för hudvård. Vad är det? Ja, jag tror det var något godis. Vad fan fick du det ifrån? Det var väldigt skönt. Väder nu på kvällen. Klockan är typ 9 och vi har suttit ute tills nu. Väldigt behagligt. Vad välter de nu? En korik! Ta den ifrån. Jag ser inte varför. Det är väldigt bra att man har vatten där så gör den kakelboken också. Kan du stänga den? Förlåt. Vad är det? Jag ska använda de här nu igen, de här pimple patches. För jag har fortfarande... Alltså jag tyckte det funkade. Men jag behöver använda igen. Jag ska alldeles strax gå och lägga mig. Jag måste bara vänta på tvättmaskinen. Jag hoppas ni har tyckt om denna vloggen. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan har gjort det. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg här på kanalen. Hejdå!